Tjena allihopa! Joel Halling här, VD på ChargeBuddy. Välkomna till vår nya YouTube-kanal där vi tänkte ta med er lite bakom kulisserna. Allt ifrån när vi är ute och installerar och träffar kunder till lite hur det ser ut här på kontoret. Vi tänkte att vi börjar med en riktig bang och tar med er ner till Kina. Där vi ska få se hur det går till när Huawei tillverkar växelriktare och batterier. Så att det kommer bli en jäkligt rolig resa. Så jag tänker vi gör så här, vi klipper till Arlanda så berättar jag lite mer om vilka vi är. Ja, men för er som inte vet vilka vi är sedan tidigare så har ChargeBuddy funnits sedan 2019 och arbetar primärt med att installera elbilsladdare och energilagrare. Sen gör vi mycket saker relaterat till elinstallationer överlag, men det är väl det vi egentligen fokuserar mest på. Och nu ska vi ner till Huaweis fabrik och huvudkontor. Det jag är mest taggad på det är att se fabriken och sen lära känna Huawei lite bättre. Vi vet ju sedan innan att de producerar väldigt bra produkter, men det ska bli coolt att se hur de faktiskt gör det också. Typ så. Touchdown i Shenzhen. Sitter ner i lobbyn nu. Lite välkomstmiddag helt enkelt. Det ska bli väldigt trevligt. Så det är ett stort gäng. Jag tror att vi är 6 eller 7 företagare. Så det blir kul att höra lite vad alla andra jobbar med och vilka de är. Busy man. Men tillbaka i bussen då. Var precis inne på fabriken. Det var jäkligt ballt faktiskt hur de hade satt upp allting. Det var ju helt sjuka robotar och grejer också. Så vi fick inte filma där så man var tvungen att lägga sin telefon i en liten låda och grejer. Men när man kom in där, man fick dra på sig någon schysst så här, rock och kepa och grejer. Vi fick se från scratch när kretskortet är helt blankt till att monteras in i växelriktaren. Vilket var häftigt. Så där ska vi se, då är vi framme vid CNI-anläggningen här. Ska vi kolla på lite större batterier. De här batterierna, de är primärt till för fastighetsägare och BRF-er. Det är inga villabatterier direkt. Nej, men väldigt häftigt. De kör 2 cyklar per dag. Det är en stand-alone-anläggning så de har inga solceller kopplade till sig utan kör allt från nätet. Så att laddar upp när det är billigt och laddar ur när det är dyrt. De räknar hem investeringen på ungefär, de räknar mellan 3,5 och 4 år beroende på priset på elen. Det är ju helt utan balansmarknaden också. Det vi gör i Sverige är ju en helt annan typ av investering och betydligt snabbare återbetalningstid. Otroligt ballt. Nu är vi på campus och här är liksom allting uppbyggt efter Europa. Här är Gamla stan om du filmar lite till vänster. Och så har du biblioteket. Tvärs över vattnet här. Byggt för 10 år sedan. Vi står här med Anton, försäljningschef på Huawei i Sverige. Tjena! Anton Ravelli heter jag, försäljningschef, kanalchef för distributionskanalen, så för CNI Residential. Vi jobbar ju tillsammans när det kommer till energilager. Ni gör ju mycket grejer, men du är framförallt ansvarig för just den delen, eller? Precis, stämmer. Vad satsar ni mest på i Sverige nu? Alltså, vart vill ni växa? Vi vill växa på alla fronter, men just nu är ju batterilager väldigt populärt och där tar vi väldigt stora kliv just nu på alla olika segment. Just Huawei-batterierna, någonting som nu när man har varit i fabriken och så där, man ser att det är jäkligt hög kvalitet på produktion och så. Vad skulle du säga sticker ut med just era batterier? Ja, men jag skulle säga att det som sticker ut är att vi tar väldigt mycket hänsyn till säkerheten bakom batterierna. Och vi har ungefär 4 miljoner anläggningar världen över, 4 miljoner sajter och 0 batteribränder. Och då står ju de i alla typer av klimat. Allt ifrån Dubai till Arjeplog såg vi här igår också. Ja, men precis. Det är ju längst upp i Norden till öken. Ja, men målsättningen är att bli störst i Sverige på största marknadsandel.
Så det är det vi satsar på. Ja. Och därför vill vi investera mycket i ChargeBuddy. För ni växer väldigt mycket. Och vi vill rida på den vågen tillsammans med er. Vi är tillbaks. Nu har vi precis varit inne i Huaweis testlab. Där de testar batterierna och battericeller. Utsätter dem för extrema miljöer. Så väldigt varma miljöer och väldigt kalla miljöer. Sjukt coolt. Vi fick tyvärr inte filma där inne. Men väldigt häftigt. Det är kul att se att de lägger ner så mycket pengar och tid på att kvalitetstesta sina batterier. Viktigt för oss som installatör också att veta att man kan installera ett sånt här batteri och lämna det med gott samvete. Dag 2 av aktiviteter. Vi har varit på von Neumann Exhibition Hall. Där vi har fått kolla på lite ny teknik som de liksom tar fram. Kolla på liksom bredden av hur de jobbar, Huawei. Och det är allt ifrån liksom AI-styrda hamnar till flygplatser till typ världens största tv-apparat till hur de forskar med medicin. Värt också att faktiskt nämna är att omsättningen var 1300 miljarder kronor ungefär. 54% av totala omsättningen går till forskning. Så de vill ju verkligen ligga i framkant. Och det har de också pratat mycket om, att de planerar inte för imorgon eller i övermorgon, utan de planerar liksom 10 år framåt. Så mycket produkter som inte ens är redo för marknaden än, som de redan har planerat, men där det inte finns en struktur för det liksom. Så att, riktigt ballt. Nu är nästa stopp Huawei Flagship Store. Vi har haft fantastiska dagar i Shenzhen och mycket öl, mycket skratt. Nya vänner. Ska vi kolla på det rent affärsmässiga så har det varit hur bra som helst också. Vi har verkligen fått liksom insyn i hur dels Huawei jobbar men också hur konkurrenterna jobbar. Ja, alltså kvaliteten man har ju alltid vetat att det är en premiumprodukt. Men kvaliteten har ju varit, alltså det är outstanding på varenda hörn. Alltså. Ja men verkligen. Och att det var något batteri som de hade haft i en ugn i 4 år typ. 50 grader varmt. Ladda ur och ladda upp. Ladda in varje dag. Ja. Nej, så det är skitbra. Vi ser fram emot prissänkningen som kommer i januari också. För det är väl egentligen det som vi har tyckt har varit lite svårt när det gäller att konkurrera med andra brands som är billigare. Just att prisskillnaden är så pass stor. Men nu gör de ändå en rätt stor prissänkning. Kommer ligga på ungefär samma pris som Siggen. För en kilowattimme större batteri också. Så vi säger tack till Anton och gänget på Huawei. Thanks to Henry. Är det så att ni vill se mer av sådana här grejer så kommentera gärna vad ni vill att vi gör. Vi kommer tänka att vi ska tagga ner till München på en av världens största energimässor i juni. Nu ska vi ta för stora förhoppningar så att alla i personalen, vi tackar för att ni har kollat på den här videon. Så ses vi i Stockholm.